Acelio. Sedana Medical. 2021 tror jag på Storytel. Klövern. Jag tror på Clean Jag tror på sportboksleverantören Kambi. Ja, inför 2021 så vill vi lyfta fram Aselio, som är ett svenskt cleantechbolag med speciellt fokus på energilagring. Man har tagit fram ett system för att lagra energi på ett kostnadseffektivt sätt upp till 13 timmar eller längre. Men 13 timmar är det, det är optimerat för. så Man ska kunna lagra förnyelsebar el som man genererar på dagen, lagra det över natten till nästa dag och det här, Den här typen av lagring från en dag till en annan är något som traditionella batterier inte kan göra lika bra. helt enkelt. Så Det är hela så att säga, nyckeln till att förstå sig på Celios teknologi. Aktien har gått väldigt starkt under 2020. Den är upp jag tror, omkring 300% under året och sen botten under våren är den upp nära 500%. Så det har gått väldigt starkt drivet av att man har signat nya MoU's, man har presenterat verifikationsdata, man har fått sin första kommersiella order som kommer bara för, för någon dag sedan. Eh, vi tror att det här kan fortsätta under 2021 eh, och då gäller det att flytta fram fokus lite så de triggers vi ser under 2021 är ju att man dels ska fortsätta eh, signa nya kommersiella order. Mycket kommer ju komma från eh, konvertering av de avtals eh, avsiktsförklaringar, MoUs, som man redan har signat eh, så konverterar de till kommersiella ordrar. Och sen i Q3 2021 så ska man starta serieproduktion då, eh, på sin anläggning i Uddevalla i, i Sverige. Så det är ju de två viktigaste triggersen under 2021 som vi ser. Vi har ju en riktkurs idag på 50 kronor per aktie i Aselio och givet hur starkt den har gått senaste tiden så, så är det ju inte så mycket uppsida kvar, 15 någonting. Men då ska man ju ta med sig att eh, vi, vi baserar ju vår nuvarande riktkurs på en eh, värdering som indikerar någonstans 60 till 70 kronor som ett, ett fair value. Eh, och Den värderingen i sin tur baseras på väldigt konservativa antaganden. Vi har bland annat en diskonteringsfaktor på 18 eh, och vi jobbar även med väldigt låga multiplar jämfört med jämförbara bolag. så att Fortsätter bolaget bara att leverera på den planen man har satt upp under 2021 så ser vi att ett värde på runt åtminstone 100 kronor och det är inte alls orimligt heller om man lyfter blicken ett till två år framåt. Här. Sedana Medical som då har tagit fram en, en produkt eller ett koncept för på ett nytt sätt att söva eller sedera människor som ligger på intensivvården och som inte kan andas själv och som måste kopplas till en, en ventilator. 2020 har jag varit ett exceptionellt starkt år för Sedana. Den är upp mer än 100 procent och det är ju framförallt att Sedana har ju varit en av de absoluta covid-19 vinnarna. Eh, och man har fått ett, ett stort inflöde av helt nya användare av, av deras produkt då, som används inom intensivvården för att behandla eh, den här typen av, av patienter och under första halvåret så var försäljningen upp 90 och 40 av den, den tillväxten man såg kom från helt nya användare. Och indikationer visar att, att de här nya användarna har fortsatt att stanna kvar. Försäljningsbasen som man växer ifrån har blivit, eller antalet på kunder som, har, som finns i i bolaget har ju naturligtvis ökat och det är från den högre basen man, man växer. De tre viktigaste sakerna under 2021 är dels då det formella godkännandet som vi, vi väntar någon gång vid halvårsskiftet, kanske lite efter. Eh, sen har vi då en avläsning i en studie, en, en av de större studierna som då ska supportera det kliniska användandet av Sedanas eh, produkt. Och den tredje punkten är då start av eh, två amerikanska studier som vi tror kommer ske också vid halvårsskiftet kanske i, i, i mitten av Q3. Så det är de tre viktigaste. Att aktien ska fortsatt gå upp eh, det tror jag att eh, på grund av det som jag tidigare sagt att det finns en massa intressanta triggers här under 2021. Men också att vi måste komma ihåg att även om vi har en ganska hög riktkurs på 400 kronor per aktie så eh, den riktkursen baseras på ganska försiktiga estimat vad gäller eh, eh, marknadsandel och pris för produkten. Och här har vi en produkt som har då ganska stor sannolikhet att bli den nya standarden inom sitt område. Och det, eh, den, våra nuvarande smak speglar inte alls den framtida, framtida potentialen, så det finns en väldigt eh, väldigt stor uppsida i våra estimat ifall saker och ting skulle utvecklas ännu bättre än vad vi hittills har Jag tror på Clean inför 2021 och huvudskälet är att de tillverkar utrustning som renar luft. Idag framförallt för att skydda för passiv rökning. Men man har också utrustning som renar luft i hälsovårdssektorn. Och kanske det mest spännande nu, man har också lanserat ett stort antal produkter som renar luft för publika miljöer. Och som bland annat tar bort covid-19 virus. Ja, triggers är ju naturligtvis att de här nya verksamhetsområdena, eh, luftrenare för publika miljöer med ett covid-19 inslag, kommer att ta fart rejält under nästa år. De har nyligen lanserats här i tredje kvartalet och vi ser redan nu ett stort intresse från kunderna. Jag har en uppsida på ungefär 70-80% från dagens nivå. Det som kan få mig att ändra syn det är möjligtvis att det tar lite längre tid att få ut de här produkterna på marknaden. Men jag ser inte det så stor som en stor risk med dagens väldigt låga kurs. Så jag ser mest på uppsidan faktiskt. Under 2021 så har vi Klövern som vårt topic i fastighetssektorn. De förvaltar ju kontor till den största delen och har de senaste 7-8 åren genomgått en renodling där allt större Fokus har, har legat på att expandera sig mot större städer som Stockholm, Göteborg, Malmö, Köpenhamn, New York och så vidare snarare än, än något mindre orter som, som Falun, Karlstad och så vidare. Bolaget har en, en stor projektportfölj som, som delvis kommer bli klar 2021 och 2022 som kommer driva en, en högre vinsttillväxt än relevanta peers. Och ändå så handlas den idag då med en större rabatt än, än vad de bolagen gör. Aktien har gått ganska svagt 2020, delvis drivet av den här working from home-rädslan och ganska höga värderingar när vi kom in i året. Alla kontorsbolagen har väl, har väl tagit stryk och, och Klöven är ju ett, ett högbeta-play med hög belåning. Så i en svag marknad så borde kanske klöven och allt annat lika gå, gå sämre. Aktien har också pressats av en ny nyemission här under, under hösten. Nu är nyemissionen klar det är en del projekt som blir färdigställda i, i 2021 och i början av 2022. Vi tror att när allt som året går och, och investerare börjar, börjar få in det här i, i, i resultatet och blicka ut över, över 2022 så, så kommer man värdera upp aktien. Vad gäller specifika triggers så har de ett jättestort projekt då som blir klart i i Q2 2021 i New York och när, det börjar, när vi börjar få nyheter om att det hyrs ut då i Q2 och Q3 då, då tror vi att, att marknaden kommer minska sin rädsla för det för här projektet och ytterligare projekt i New York. Vi ser en uppsida på cirka 20 procent på, på 12 månaders sikt, inklusive utdelningar. Vad som skulle kunna få oss att ändra åsikt här, både på uppsidan och på nedsidan, är väl en förändrad syn på kontorsmarknaden generellt, hyresutvecklingen i Stockholm där hög exponering ligger, eller att de här projekten då, dels det första projektet i New York som blir klart under sommaren, har bättre eller sämre uthyrningsnivåer än vad vi har räknat med. Jag tror ju på sportboksleverantören Cambi under nästkommande år. Dels så har vi trenden här med legalisering av sportsbettingen i USA. Fler och fler delstater öppnar upp sig. Men man får inte heller glömma bort legaliseringen av sportsbettingen som ser ut att ske i Latinamerika. Där pratar vi primärt Brasilien men även på distriktsnivå i Argentina där man pratar om Buenos Aires som eventuellt ska kunna öppna upp sig här under 2021. Sen har vi också Kanada som pratat här nyligen om att legalisera fullt ut sportsbettingen. Um, så det, det finns en del intressanta legaliseringspunkter um, här under 2021. Sen så ser vi också att um, Kambi har en väldigt skalbar modell. När man uh, bygger på top line med revenue uh, med nya uh, kontrakt eller befintliga kontrakt som expanderar så rullar det ut ner väldigt fint på sista raden. Uh, så vi, vi räknar med att vi kommer att se den effekten här från och med mer under Q4 uh, 2020 men också in, in i 2021. Och sen sist men inte minst så ser vi att det kommer in mer och mer utländska flöden, inte minst från USA och UK. Utländskt ägande i Cambia är någonstans 67% idag. Upp från 50% procent ett år sedan. Så det är en annan drivkraft flödesmässigt. Samtidigt som man ser att ESG-utflödet här i Sverige har stannat av mer och mer senaste tiden. 2020 har aktien gått väldigt starkt. Aktien är upp någonstans 170% year to date. Det är ett, någon av de starkaste performanserna sett i global i gaming bolagen Dels så är det ju USA som har legaliserat och öppnat upp sig mer och mer. Man har sett Corona påskyndat legaliseringsprocessen i USA. Men också legaliseringen i andra länder som vi var inne på tidigare. När vi kollar på 2021 så ser vi en rad olika triggers. Man kommer att rulla ut aggressivt appen. Som man räknar med att vara i samtliga delstater som går under 2021, över 12 stycken. Vi ser också en aggressiv utrullning på Churchill Downs-kontraktet som har vann här eh, tidigare under 2020. Men också så är ju sportkalendern i USA just nu är inte tillbaks till ett fullt normalt kalenderår. I eh, vanliga fall så brukar både NBA och NHL vara igång här under Q4. Just nu så är det i princip bara NOL, eh, NFL förlåt, som är igång på, på USA-sidan av de fyra stora. Eh, där NBA verkar komma igång här 22 december och NHL 1 januari. Sen har vi också EM år 2021, OS och sen kan vi in på 22 dagar i VM. Vi har en ev, EV multipel 27 gånger eh, på det här. Eh, vi ser både positivt eh, möjligheter på att revidera upp estimaterna. Liksom eh, multipeln eh, framåtblickande. Eh, vi penslar inte in nya kontrakt. Eh, vi har inte tagit höjd så mycket för Latinamerika och så vidare. Så det finns väldigt mycket att göra både pessimatmässigt men även multipelmässigt framöver. Det som skulle kunna få ändra min syn på Kambi det skulle till exempel vara om man tappar något, något viktigt kontrakt. Vi har ju sett här att om man tappar DraftKings som väntas falla ut september 2021 men också 888 här i närtid. Men jag menar ju att risken för kontraktstapp, i alla fall i USA, är lägre än vad det varit historiskt just med att man går live och legaliserar spårspänningen snabbare än väntat. Och att operatören måste ha med från dag ett. Så risken kontakta kontaktstapp i USA men jag är lägre nu än vad det har varit och kanske kommer vara när marknaden är fullt mogen. 2021 tror jag att kommer att vara ett riktigt bra år för Storytel. Det är ett bolag som levererar en streamingtjänst för ljudböcker. Man har en stark position i den nordiska marknaden. Och 2021 så tror vi att man kommer att se en ordentlig tillväxt även utanför Norden. Ett typiskt sett så drivs aktien till stor del utav kundintaget. Och kundintaget i sin tur driver omsättningen. Men det är ett stort fokus på kundintaget. Då. Och under första halvåret 2020 så var kundintaget väldigt bra. Q2 anblev ett rekordkvartal, drevs på mycket av lockdowns och så vidare som en följd av pandemin. Så under första halvåret var utvecklingen väldigt bra. Sen så bromsade den in lite grann kundintaget i tredje kvartalet. Och det var framförallt könen som gick upp i juli. Vi ser det som en temporär effekt men och att kundintaget har fortsatt att vara starkt efter juli. Alltså resten av Q3 och in i Q4. Men det har orsakat en del oro i marknaden. Och man är lite mer osäker på hur kundelväxten ser ut framgent. Och det har pressat aktien sen slutet av juli. Och därför så tycker vi att det är ett riktigt spännande läge i Storytel när vi går in i 2021. Vi tror på en stark avslutning av Q4. Med kundintag då och att även kundintag kommer accelerera i absoluta tal under 2021. Så det kommer vara ordentliga triggers för aktien. Uppsidan i det korta perspektivet, då pratar vi 12 månader, är 70%. Då ska man få upp värderingen att vara mer i linje med peers och bättre reflekterar den starka tillväxten. på lite längre perspektiv så, så är den betydligt högre än så. Då. Men 70 procent ser vi för 2020. Ändra min syn skulle jag göra om vi såg att eh, kunderna inte gillade tjänsten och inte hoppade på tjänsten i den utsträckning som vi, vi tror att de kommer göra. Men det finns inga tecken på det i dagsläget.